Hej så allihopa, välkomna till Många på Olsson bakom filmen. Idag ska vi börja med premiärinbjudan till filmen, det ska bli väldigt kul. Ja, men Erik, nu får du vara lite tyst här. Jag har hört att det ska komma massa kändisar på premiären. Men kan inte jag bjuda mina kollegor från SVT? Vem som helst kan det vara, det här behöver inte ha med nyheter att göra. Ola Salo. Ingen aning. Ja, Carola. Ja, om du vet vem det är. Det är hon som är med Runar, va? Jag ville bjuda Lars Moberg. Linda Rosing, ingen aning. Du, jag gör så här, jag sätter ihop en egen lista. Jo, det gör jag. Och så får vi höras av senare. Yes, ska vi säga så? Okej, ha det bra Erik, hej. Det här är då Caro, min kusindotter. Du vet, vi ska ha filmpremiär på filmen om mig. Mm. Nu får du säga här, vem som ska komma på filmen, tycker du? Det vet jag vem det är. Och han vet vem det är, Ingvar Oldsberg. Per Gessle, sångaren i Noise. Det är Ernst. Ja. Ernst med värmeljusen. Och Arne Weise. Ja. Mm. Ska vi se vad vi har för lista här. Sven Tumba, Lasse Berghagen, Ernst med värmeljusen, Tore Skogman, Ingela Agard och Elisabeth Höglund. Jag blev gravid med hjälp av morötter. Vad är det för tidning? Va? Kan han inte komma? Invigan travbana. Säg att jag har ringt, många på oss. Säg till någon av högvakterna och ge dem en lapp eller någonting. Kan du göra det? Ja, vad bra. SVT morgon. Okej, hälsa kungen. Ha det bra, hej.